kvalet. Han ledde då i två varv, sen var det mot Rasi. Nu är det Gustav Martinsson som gör den bästa starten. Karin Nyman här, de missar de på tvåan på innerkanten. Eddie Olsson ställer sig på tvären och då är det ju motorväg för Larsson som går upp i ledningen istället. Martinsson på andra. Sorry. Tredje då, det är väl Dalsåkaren där, Mattias Johansson på tredje platsen. Nyman på fjärde, Jonsson på femte. Och det är Larsson som är uppe i täten och hoppar ofantligt långt. Fortfarande då Martinsson, sen är det Johansson. Nyman, Olsson.